Mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag med Jesper Kärrbrink. Hej Daniel. Hej. Välkommen till ett samtal om ett spännande liv. Ja. I idrott och näringsliv. Det två möttes och blev tre liksom i ditt fall. Mm, det stämmer. Du blev Sveriges yngsta tidningsvd. Ja, det sägs så. Jag vet inte om det gäller fortfarande, men jag var 28 när vi blev det. Finns snart inga tidningar kvar, så det kommer ju behålla den positionen. Det är väl så. Nej, det har säkert varit någon yngre. Men då var det är ändå ett antal år sedan, så att då var det väl halvstort. Jag tror jag var 28 när vi blev vd på Sundsposten. Ja. Och där träffade du Mats O. Sundqvist. Ja, men det gjorde jag då. Som nu inte finns kvar längre tyvärr. Oss. Jag träffade honom i den vevan. Han var ju en stark profil redan då och tidigare än det. Mm. Speciellt i Östersund, därifrån han kommer och därifrån han byggde sin förmögenhet, sitt bolag. Baserat på det bussbolag, tror jag, som han lärde från sin far. Ja. Nej, fascinerande kille. Ja, visst. Och han ägde position i din konkurrenttidning där. Så ni var lite kontrahenter. Ja, det var vi. Han köpte den då. Senare delen av när jag var där, de behövde kapitaltillskott som ägarna i det här fallet. Jag tror A-pressen inte riktigt var beredd att skjuta till eller kunde skjuta till. Så då gick han in och gjorde det och fick en del i det där. Mm. Så att, precis. Och jag träffade honom i de sammanhangen några gånger. Jättefascinerande kille. Och hans gods där utanför säsongen. Just det. En stor herrgård. Ja. Och din sport, det blev bandy. Det är en ganska ovanlig sport. Stort som en fotbollsplan med is. Ja, här nere i Skåne där vi är nu, i vackra Skåne, så är det en väldigt ovanlig sport numera. Men på 70-talet så spelades väl bandyn i princip nästan hela Sverige. Då det fortfarande gick att frysa isar utan konstfryst förfarande. Idag så spelas ju bandyn i fortfarande en stor sport. Men den har ju krympt då med antal konstfrysbanor. Så jag tror det finns ungefär 80 konstfrysbanor i Sverige och där finns det bandyn. Så det är där den är. Så det är ungefär 100 klubbar. Så att bandyn har ju blivit mindre tyvärr. Och det är ju miljön som har sett till att bandyn blivit mindre. Och du har varit aktiv där i styrelsearbetet? Ja, jag spelade ju som ung. Jag gick på bandygymnasium och spelade i SAIK och Örebro. Men blev det aldrig någon storspelare av mig. Men jag hade fantastiskt roligt med det där. Och det där är en sport som fastnar man för den, så fastnar man för den ganska rejält. Så har jag tränat sönerna som båda har spelat, den ena spelar fortfarande. Och sen så hade jag ett antal år, 6-7 år i styrelsen Svenska Bandyförbundet. Vad tror du näringslivet och idrottslivet kan lära av varandra? Alltså, ja, jag tror att man ska ha ganska stor respekt för att det är två helt skilda väsen. Speciellt svensk idrott som till stor del är ideell. Alltså det är ju hundratusentals ideella timmar varje år som läggs ner av nära och kära till sporten och till de som utövar den. Och det gör att bevekelsegrunderna och de beslut man fattar är annorlunda än i näringslivet, där man har en mycket mer fast förhållningssätt till resultat och utveckling och tillväxt och sådana saker. Men det är klart, en sport som bandyn då, som har varit en dalande kurva, där tycker jag att man kan hitta en del, man kan ta en del hjälp från näringslivet i hur man attackerar ett sånt problem. Tänka lite mer långsiktigt, kanske planera lite mer strukturerat för, alltså att om det är dåligt med, jag säger så här, om det är färre spelare idag än vad det var för 20 år sedan, så kan man inte bara skaffa nya spelare, för man måste börja när man är 6-7 år. Så att det man egentligen ska göra i alla idrotter, det är att satsa pengarna på ungdomsidrotten. Det är då du får en framtida tillväxt. Man kan inte sitta och säga så här: oj, vi har lite för lite spelare. Nej, det kan vi rätta till om 10 år. Och så att ha en framförhållning i det man gör. Och i en sport som bandyn då, så tog man ett beslut någon gång på 70-talet, väldigt framsynt beslut av styrelsen då, då man sa att alla elitseriematcher ska spelas på konstfruset. Och det där gjorde att det skapades en massa konstfrusna banor. Idag är det ju faktiskt så att vissa vintrar så är det knappt så att en konstfrusna anläggning räcker till för att hålla isen. För att det är så mycket och det blåser så mycket. Så nästa beslut är att alla allsvenska matcher ska spelas i hall. Annars är det risk att sporten fortsätter att dö med antalet minskade. Eller dö, men att den förminskas med antalet färre isytor. Så där tror jag att näringslivet, det förhållningssättet att planera mer långsiktigt och att investera i framtiden, det kan man ta med sig.
Och din pappa, han var tandläkare. Ja, han är pensionerad tandläkare. Han var med om en uppfinning som din son nu har startat företag. Jag hoppade över en generation. Aha, där, men det är bra, din son har liksom tagit vidare din pappa slutade. Så var han äldsta son Anton och sen kompis honom Peder. De spelade band ihop och pluggade på universitetet ihop. De gjorde sitt examensjobb kring den här uppfinningen som handlar om att detektera benskörhet via tandröntgen. Och så såg de att wow, det här är ju en jättemöjlighet och ville modernisera den och göra den webbaserad och göra den till grunden för en mer dental analysportal för tandläkare. Så det jobbar de med nu. Och med farfar då, djupt involverade. Så det är faktiskt så att Anton har mer kontakt med min pappa än vad jag har. De pratar med varandra varje dag. Det är jätteroligt. Och det är en stor kostnad med benskörhet för samhället, men det är svårt att detektera. Ja, men det är ju en av våra folksjukdomar. Alltså i Sverige då så är vi ungefär hälften av alla kvinnor över 50 och en fjärdedel av alla män över 50 drabbas förr eller senare av benskörhet. Mm. Och jag tror att i antal vårddagar så är det näst efter hjärtinfarkt så är det mest antal vårddagar. Mm. Det blir ganska allvarliga brott när man bryter någonting. Det är lårben, det är ben, det är armar, det är armbågar och sådana saker. Och den är jättesvår att detektera. Det kräver stora såna här kroppsscanners. Men de har hittat ett sätt på med tandröntgen där du på en vanlig redan tagen tandröntgenbild kan mäta densiteten i benet och då se om du är i riskzonen för benskörhet eller inte. Och relativt lätt att behandla. Mm. Alltså, det är en livsstilssjukdom till viss del. Så att man kan ställa om sin livsstil något och sen så finns det en del mediciner. Och då stärks benen igen. Och de har även AI lite inblandat. Liksom. Ja, de jobbar mycket med machine learning där Det är en algoritm som analyserar bilden och den är klar. Sen så har man machine learning om var man sätter själva mätpunkten. Och det har de utvecklat nu. Jag tittar på den precis här nu under semestern när jag var hemma i Sverige. Och det är fantastiskt hur den här letar rätt på rätt punkt och sätter den. Och sen så ger den ett signifikant resultat. Så att det gör de och sen så tittar de på att utveckla här inom andra. När man ändå tar röntgenbilden då så finns det andra. Man kan räkna tänder och titta på karies och fyllningar och benkvalitet när man ska göra implantat och sådana saker. Så det de gör är jätteintressant. Vi är jättestolta, jag och Anne, min fru här, kring det här. För det är roligt. Och din karriär, den börjar på, eller den avslutas, din Örebro, nu är det universitetet, då var det högskola. Ja. Du blev dropout där. Ja, jag blev dropout efter ungefär två år. Du blev produktiv i samhället istället. Ja, det blev jag. Det är snabbare än jag räknat med. Men jag tog en break där, för jag kände väl att, jag ville slutföra utbildningen, men tyckte att det blev lite enahanda. Jag ville liksom göra någonting. Man är ung och full av energi. Så jag tog ett sabbatsår och flyttade till Gävle på minst och förlust och började sälja Macintosh-datorer. Jag hade aldrig gjort det förut. Och sen så blev jag kvar där, för jag fick ett erbjudande. Eller jag flyttade faktiskt tillbaka och återupptog studierna och övertalade Anne då, som jag var tillsammans, hade precis träffat, att hon skulle följa med. Men sen så fick jag ett jätteintressant jobberbjudande i Gävle på Arbetarbladet. Hjälper dem att digitalisera tidningsproduktionen där. Med maktdatorer i slutet av 80-talet. Så att det var egentligen omöjligt att göra, men vi gjorde det då. Så att både maktdatorn och din käraste har varit med dig liksom i 30 års tid. Ja, faktiskt. Så är det. Två trogna följeslagare. Två trogna följeslagare, ja. Och båda har stöttat mig på ett fantastiskt sätt. Ja. Och där, det är liksom gränslandet, brytpunkten mellan det fysiska, de gamla fettmaskinerna, blyet som man trycker in och pappret och trycksvartan och digitaliseringen som sen omstöpte hela liksom samhället. Ja. Det började någonstans där. Ja, det började där. Och då var det då någonstans jag omedvetet förstod kraften i den digitalisering som kommer ske. Och som en liten parentes, vi kollade på filmen The Post här förleden. Jag blev alldeles till mig när jag såg de här gamla sättmaskinerna och satt och så satt jag och förklarade och skrek det, eller ropade den där filmen. Till slut så var yngsta sonen med att hålla käften, för vi kollade faktiskt på filmen. Så att det där var ju en tid som är svunnen nu. Den är borta. Den finns inte längre. Idag gör man faktiskt det här sättet som det här projektet vi hade på Arbetarbladet, som var en idé från den dåvarande vdn där, Per Fagerström. Det är på det sättet alla gör tidningar idag. Så han var ju väldigt framsynt i sina tankar om vad man kan göra med den tekniken. Det var han och en kille som heter Björn Mårtensson, som jag sen startade ett företag tillsammans med, som hade den här idén. Så var jag the executor på den då.
Ja, men och jag växte själv upp på tryckerier. Så jag kommer ihåg den här doften och de här jobben sätter. Det var massa jobb liksom, klipp. Men de finns inte kvar där. Det var ju det som blev konsekvens när det vi gjorde. Per Fagerström såg det här som ett sätt att vända en förlustbringande tidning i Arbetarbladet då till en vinstgivande tidning genom att skära i personalen. Så det var ju det vi gjorde. Vi effektiviserade ju. Det var ju, och det är effekten av digitaliseringen i många, många fall. Vi gör det på ett enklare sätt. Vi kapade massa led. Och speciellt tidningsproduktion som var väldigt krångligt då med olika led i produktionen som egentligen ganska visade sig vara onödiga när man kunde göra det på. Och jag kommer ihåg att vid den tiden så gick jag själv på en Mac-utbildning när jag var 9-10 liksom. För att ta del av nästa generation och köpte Mac och sådär. Och då tyckte man att det var cutting edge. Ja. Men det enda som har liksom blivit beständigt, det är det här det traditionella. Man tar Heidelberger, de gamla tryckapparaterna. Ja. De är fortfarande aktuella. Ja. Men liksom... Nej, men att överföra det från plåt till papper, det är ju fortfarande samma metod. Den är nog så förfinad den kan bli. Mm. Och det är ju, du förflyttar ju... En spegelvänd bild till en rättvänd bild och lägger på bläck däremellan. Ja, du skulle möjligtvis kunna lasertrycka dem. Du kan inte göra det i sådana stora volymer. Det kanske skulle vara nästa steg att du hittar lasertryckta tidningar. Men digitaliseringen här, den handlar ju om att vi byter ju medium. Mm. Pappret är ju faktiskt bara en bärare av information. Och har ju i flera hundra år nu varit en helt fantastisk bärare. Relativt billig. Mm. Relativt hanterbar, beständig och så vidare och så vidare. Men nu har vi digitala bärare. Jag läser ju i princip alla mina böcker på en Kindle idag. Mm. Och boken är inte sämre för det. Mm. Gillar inte du det här som förläggare då som ger ut tryckta böcker. Och så är det med tidningen också. Musiken, det är väldigt få som lyssnar på vinyl eller ens en gång CD idag. Mm. Därför att det är ju i princip, kvalitetsmässigt så är det kanske lite för mycket komprimerat för de här riktiga kondensörerna när den kommer streamad. Men för oss vanliga konsumenter så är det mycket mer, det räcker och det är mycket mer tillgängligt. Och sen träffas med från Kindle till talbok så man kan lyssna på den när du springer som jag gör liksom. Helt fantastiskt. Och så tar du Amazons WhisperSync där den synkar, där du slutar läsa börjar du lyssna och där du slutar lyssna börjar du läsa. Mm. Det är helt fantastiskt. Mm. Så att... Samtidigt som det är fantastiskt med de här halvfranska banden som står i bokhyllorna och liksom man kan njuta av den världen också. Så att man kan ta del av bägge. Ja. Nej, men så är det. Det blir man. Mycket ett rikt hem, det är där det finns liksom bokhyllor. Ja, vi flyttat nu från huset i Malta så sålde vi huset. Och då försvann bokhyllan. Och alla böckerna lämnas in på ett antikvariat. Skulle du ringt mig då? Ja, jag skulle ha gjort det. Det var mest pocketdeckare så det var så mycket värde innan. Men det var lite vemodigt. Men samtidigt så nu har jag allt det där. Det är ändå... Och man kan säga att din bidrag till boken, du har skrivit en del deckare. Jag har skrivit två deckare tillsammans med en kompis Håkan Amsin. Och där blev det en transformation därför att det blev en thriller, Exit. Ja. En finansthriller med Mats Mikkelsen. Ja. Exakt. Riktigt stora pojkar. Ja, som blev film. Ja. Det var liksom tidigt innan han blev för dyr. Då hade det inte funkat. Absolut inte. Men den var riktigt bra castad. Hela den produktionen med Samuel Fröler och Mats Mikkelsen. Det var massa bra skådespelare. Ja. Börje Ahlstedt med till och med. Börje Ahlstedt, fantastiskt. Han pratade med telefon för det. Berätt om den. Liksom, det är en supergrej. Att, liksom, att du skriver en bok, en finansthriller. Jättebra. Men sen så väcks den då till liv genom skådespelare som Matt Mikkelsen liksom kommer på sinastisk. Först att få skriva en bok, när man läser så mycket böcker och mycket deckare som jag gjort så någonstans, men det vore kul att skriva en egen bok. Och så gjorde vi det då, jag och Håkan. Och bara det att få en utgivning var ju så här, det var jätteroligt. Och sen så när någon ringer säger, vi har läst din bok, den skulle göra så jäkligt bra som film. Då blir det så här, this is not for real. Och jag kommer fortfarande ihåg då och vi hade ju egentligen ingenting med den att göra annat. De köpte rättigheterna för filmen och sen så producerade de filmen. Vi hade inte tid att, jag vet inte om jag var välkomna eller, att vara med i den här produktionen. Superbra castad. Men jag kommer fortfarande ihåg då
lovade dem att jag skulle få en kopia för alla andra. Ja. Och sen så gick jag till den lokala biografen i Sollentuna och så frågade om jag fick abonnera en salong där. Ja. Och sen så bjöd jag in alla mina kompisar. Och sen så köpte vi ohyggligt mycket godis och sen serverade vi champagne. Och sen satt vi där med varsin stor godispåse och varsin champagneglas och såg den här filmen. Det var en upplevelse. Det var lite så här. Då var egot stort. Det var en skön buff. Fantastiskt. Ja. Alltså. Och din runt 2000-talet liksom när det är superhett, när det glöder, ja. Staffan Holstein och Birgersson och sådär, då är du med i den leken och och du gör en exit i tid, 99 någonstans. Ja. Så. Ja, alltså Håkan Ramsin som då var den som rekryterade mig till Bonnier, han slutade på Bonnier och sen har han startat ett eget litet riskkapitalbolag där han gjorde ett antal investeringar, mycket sweat equity investeringar. Sen han hade en liten portfölj och bad mig vara med där och jag var med mer som passiv delägare i det och mer så att säga, diskussionspartner medan han jobbade med bolagen och sen så blev jag approachad att en riskkapitalfond ville köpa det här innehållet. Det var inget stort, det var ju relativt små poster i de här bolagen men de såldes i rätt tid. Men du hade en del i det ägandet? Ja, en del i det ägandet. Så att, Och sen så blir du aktiv i förvärvaren så att säga. Ja, på andra sen sidan. Så började vi jobba hos när riskkapitalbolaget Provider Partners som grundades av bland annat Johan Hellmark. Gjorde det 4 år, jätteintressant men också en svår period för att det gick ju rakt upp där så att det började ju väldigt enkelt. Och sen så övergick det i ett mycket mycket tuffare riskkapitalklimat när den här bubblan sprack. Så då var det 4 år av hårt arbete med att demontera, rädda, sälja, refinansiera och så vidare. Och det är nyttigt. Och de här olika nyanserna, du har venture cap. Berätta om de olika typerna av vackra begrepp som finns för den här typen av fonder och företag. Ja, men det här är ju det är vad man kallar för private equity. Det är ju privat, i huvudsak privat kapital som investeras i icke-noterade bolag. Och det behöver venture capital är väl det mer riskfyllda delen. Den mer riskfyllda delen när man investerar tidigare. Och ändå tidigare då så har du ängelinvesterare och seedinvesterare som går in riktigt, riktigt tidigt. Och Provider var ju en blandning av det. Och där är det ju så. Du investerar med extremt hög risk och med extremt hög avkastning för de få bolag som lyckas. Och där ser vi nu i Silicon Valley en del som blir mer eller mindre liksom legender. Som har varit med tidigt då i de här Uber och Airbnb och Facebook. Och några av dem har ju, eller många, de har ju varit riktigt duktiga i vad de letar efter. Du säger ju nej till tusentals propåer och sen så investerar du i kanske ett tiotal. Och då gäller det att av de tiotal så ska du ha hittat ett eller två guldkorn. Och det kan du ju göra med lite tur. Någon gång. Men gör du gång efter gång då är det ju mer än tur. Då är de ju duktiga. Då har de ju en känsla för vad som kommer funka framåt. Tillför de också? Går de in i styrelsen? Tillför liksom kunskap? Ja, men många gör det. Absolut. Och många tillför ju finansieringskunskap. För många av de här bolagen har det varit många rundor som man kallar det. Alltså flera investeringsrundor. Där har de en kunskap. Men vissa av dem har ju också kommit från industrin. Eller en industri har suttit operativt och lett stora bolag och har ett enormt kontaktnät. Så då kan de också bidra med det. Inte bara finansiering utan också en branschkunskap eller ett nätverk. Och innan där, då var du på Bonnier. Du var med i någonting som inte borde ha avyttrats. Nej, alltså jag var vd för Bonnier Interactive. Det var en jätteintressant satsning som Bonnier gjorde väldigt tidigt på interaktiva digitala medier. Man såg ju någonstans att det här håller på att hända. Och jag hade väl en bakgrund i det där som de tyckte passade. Samtidigt så var den setupen inom Bonnier väldigt svår. För Bonnier är väldigt decentraliserat. Och det här blev en väldigt centraliserad funktion. Så att det fungerar inte riktigt på det sättet. Och sen så ska man också komma ihåg att det här var ju lite som en benchlåda. Så att vissa av de här projekten kostade väldigt, väldigt mycket pengar. Så att efter ett års tid där då så kommer vi väl överens om allihopa om att vi ska nog avveckla det här och flytta ut de verksamheter som har bärighet ut i organisationen. Så något till DN och något till bokförlagen och så vidare. Men kvar där så var det två jätteintressanta förvärv som sen då i efterhand så här visade sig att det här var ett väldigt lönsamt projekt. Det ena var
DICE som bolaget hette då, från början Digital Ocean, spelutvecklare som gjorde dataspel, Göteborg, blev sen börsnoterat och köptes sen loss från börsen av Electronic Arts. Jag är idag i EA's Stockholms kontor och då, de som har gjort Battlefield-framgångarna. Mm. Så det var ju, det blev, visade sig vara en extremt lyckad investering, och sen så var det också ett konsultbolag som vi startade som heter Clockwork, och sen som bytte namn lite senare och också blev börsnoterat, som Bonnie också tjänade pengar på. Så att, totalt sett så var det där en lyckad affär, men när vi satt mitt i det då, så såg det mest ut som att det var ett kostnadsställe. Och det där att avyttra guldkornen för tidigt. Man ska inte sitta kvar med surdegarna, men ofta är det så att man säljer av det som går bra liksom, eller man inte riktigt vet om att... Nej, men, så, men i Bonniers fall så var det rätt, för det var ju inte deras verksamhet att vara spelproducent utan att ha det här sammanhanget. Eller att vara, men den hade förmodligen varit värt lika mycket som hela Bonnier i stort sett. Ja, om man har lyckats förvalta det på det sättet så hade det faktiskt kunnat vara det. Men det där är ju superlätt att spekulera i efterhand. Det är så skönt. Sitta i efterhand. Utan pressen. Ja, exakt. Men, och sen tog det hand om något mer, liksom, mer jordnära, veckotidningar. Ja, sen körde jag veckotidningar under en period där. Och gjorde det fram tills dess att Håkan och jag fick... Jag var ju passiv delägare med Bonniers goda minne i den här Håkans verksamhet där. Och sen så i den vevan så då var jag ansvarig för veckotidningarna och Jonas Bonnier var ansvarig för månadstidningarna. Och då gjorde vi en merch där. Helt enkelt. Så, och det var också helt rationellt. Det skulle ju vara ett förlag och sen så blir Jonas ansvarig för det och då tackade jag. Eller då, det passade mig väldigt bra, för där har jag fått erbjudandet om att sälja den här delen och börja med på Provider. Hur odlar man en karriär då? Ja, det ska du inte fråga mig om, för jag har aldrig odlat min, utan den är inte planerad. Jag försöker göra klart det jag gör, och sen om det dyker upp något intressant när jag känner mig klar, då brukar det locka och då är det en ny utmaning. Jag söker utmaningar. Jag söker nu, också haft, vad heter det? Du söker fysiska utmaningar. Ja. I träning med olika långlopp. Ja. Och intellektuella utmaningar. Ja. Men utmaningar där jag försöker pressa mig lite grann då, rent yrkesmässigt. Och det är ett sätt att utvecklas och ett sätt att hålla sig ajour. Och jag har haft förmånen att få prova massa spännande branscher och yrken och jobb. Och du byter bransch helt och hållet. Meg Tiveus lämnar över stafettpinnen till dig. Svenska spel. Ja, så är det. Men samtidigt ska man komma, jag är ju ledare. Och det är en generisk funktion. Det är ju folk som, man leder ett företag med massa begåvade medarbetare. Och sätter ett sammanhang och drar planer och liksom försöker få alla att följa med på dem. Och sen så dömer av var man är på väg och ser vad som inte funkar och försöker rätta till det. Det är egentligen ett grundrecept för... Men du är också en viss typ av ledare. Du är en typ av ledare som är med i den här digitala transformationen. Ja, men det. Så om det är någon, du har ett någon kompetensområde. Ja, om det är något kompetensområde jag har då, förutom att kanske leda, så är det den här digitaliseringen och transformationen. Och helst då i den digifysiska miljön där du både är fysisk och digital. Digifysisk. Ja, det är bra. Ja, jag har faktiskt tagit det från... Trademark. Nej, det är inte alls. Nej, för sent. Ja, det är för sent. Svenska spel då liksom. Du tjänar pengar på Svenska spel. Det är inte som vi som köper trisslotter. Du får månadslön där hög varje månad. Ja, eller fick när jag var där. Ja. Precis, så är det. Men det är speciellt, berätta om det här företaget. Det är liksom, det sitter våningar som sätter odds och det, man är inte riktigt på det klara, men liksom, det är ett fantastiskt bolag och det är sprunget ur Meg TVs arbete där hon slog ihop Tipstjänst med Penninglotteriet och tog det här då lotteridelen och sportspelsdelen och byggde Svenska spelare, och hon gjorde det på ett fantastiskt sätt och jag fick förmånen att ta det vidare då i en mer konkurrensutsatt värld. Mm. Blev avregleringen, ni började få nätkonkurrenter. Ja, avregleringen kommer faktiskt nu, 1 januari 2019, så långt det har tagit. Men de utländska spelbolagen, inklusive det jag ansvarar för nu nere på Malta, har ju varit på den svenska marknaden i snart 10 år. Mm. Eller i drygt 10 år. Det började då bli en konkurrens som Svenska Spel inte riktigt hade varit utsatt för förut. Och det var ju då en digital konkurrens och där hade jag en erfarenhet. Så att för oss handlar det om att sätta en strategi där Svenska Spel skulle
står stark i den gamla traditionella delen samtidigt som vi utvecklar den nya delen och samtidigt som vi värnar om det höga spelansvaret och den, de värderingar som Svenska Spel står för. Mm. Och det svåra i var då i den här transformationen att inte göra den för långsamt och inte göra den för fort, därför du är fortfarande beroende av, alltså på den tiden så stod väl intäkterna, stod väl den fysiska delen kanske 90% av intäkterna. Och idag så är det väl, jag vet inte, jag har inte Svenska Spel data huvudet nu då, men det är på väg mot 50-50 säkert. Och det här har ju varit, det är det här som är någonstans där man måste bolla med, och det är här många har gått fel. Några har gjort det för fort, de flesta har gjort det för långsamt. Man har sagt nej, våra återförsäljare kommer bli jättearga, våra partners kommer inte gilla det här och så vidare. För spelindustrin växer bara med BNP i stort sett, men själva den digitala spelindustrin, den tar marknadsandel av den fysiska växer. Jag tror att 10-14. De här H2-estimaten som jag nu är någonstans 10-12% tillväxt på, det, på den i online gaming. Mm. Men som sagt, vad menas, den totala spelindustrin har ju i flera år bara växt med BNP. Så att det är en transformation som sker där. Men jag skulle tro att i Europanivå så är det kanske 80-20, 75-25 som är fysiskt och digitalt. Så det är en transformation som kommer pågå länge. Och det som hände är där, det var liksom som att Systembolaget helt plötsligt kunde få liksom, du kan handla sprit på nätbutik och få det hem i postlådan. Exakt. Så det är en ganska hård konkurrens mot någonting som har varit ett statligt monopol under så lång tid. De kan också göra till bättre priser, i det här fallet bättre odds, högre återbetalning, så att deras produkter var mer attraktiva än våra produkter. Mm. Och de kunde också utveckla, de kunde utveckla vilka produkter de ville i princip, men att vi då var väldigt, det var väldigt restriktivt regelverk för vad vi kunde göra. Mm. Vi fick ju till slut göra online poker då, som det första statliga spelbolaget i världen som fick göra online poker. Och det var ett väldigt modigt beslut av, den, av de politikerna som sa ja till det. Men det visade sig också att vi kanaliserade tillbaka en stor del av pokerspelandet till Sverige, till det svenska, till Svenska Spel och därmed också in i den svenska statskassan. Så att det var intressant. Vi gjorde en jäkla massa roliga och bra grejer. Men vi nådde inte riktigt hela vägen fram. Det var lite återhållsamt från ägarna där. Och det blir turbulens. Du hoppar av liksom. Och därför att ni inte får växa vidare. Ja, jag hade ju dragit en... Vi hade ju en strategi. Och så, den här väldigt tydligt informerat personalen om gång efter gång. Och det var ju att kanalisera det här växande online-spelandet skulle kanaliseras till Svenska Spel. För att det är bättre om det spelas hos oss än hos utländska aktörer. Var ju den metodiken eller argumentationen vi hade. Och det var ju också det som var idag säger tvärtom. Ja, idag säger jag tvärtom. Och det var ju också bäran i den strategin. Och då betyder det att då måste vi möta dem på deras villkor och kunna utveckla produkter och kanske till och med gå internationellt till den här saker. Och hade en bra, jag tyckte ändå hade en styrelse som var med, styrelse var verkligen med på det, en väldigt bra styrelse. Och hade stöd från ägarna. Sen så blev det ett regeringsskifte då till det borgerliga, till alliansen, och då hade ju alliansen varit på oss väldigt hårt innan, delar av den, och sagt ja, men när vi vinner då kommer vi öppna det fritt och då kommer ni få det svårt och så vidare. Så vi hade ju vår plan klar för att accelerera ännu mer. Och så får vi veta att nej, tvärtom, vi ska faktiskt dra ner, för annars är det risk att det blir fördragsbrottsärende i EU och sådana saker. Så att, någonstans, jag har full förståelse för hur finansministern i det här fallet resonerade utifrån hans perspektiv, men det gick stick i stäv med mitt perspektiv, och jag kunde inte förmå mig själv att gå tillbaka och säga att, ni vet, när jag har sagt i 4 års tid att vi ska däråt, men jag har bara skojat, för nu ska vi däråt. Och då tog jag min Mats ur skolan där. Du och Anders Borg, ni gick huvud mot huvud. Ja, i den frågan gjorde vi det. Men som sagt, en gång, jag har full respekt för det beslut han fattade. För han hade en annan agenda, jag hade min agenda. Om man ser det positivt ut från din synpunkt, så kan man se det som att absolut liksom, den här svenska spriten aldrig hade fått gå på export och bli den här internationella ikonen, utan bara supersvenskarna fulla.
Nej, men jag tror att Svenska Spel hade haft en jättechans internationellt. Och kanske fortfarande har, om man, kanske inte sent nu förresten, med alla de spelbolag som finns där ute och de marknadsandelar som är tagna. Men då hade Svenska Spel och även ATG hade haft en jättechans att gå internationellt. Mm. Men som sagt, det stred mot den svenska spelpolitiken då. Så att det var två olika viljor där som kom lite i konflikt. Så du berättade om det här med att lyckas. Det handlar mycket om timing. Ja. Och det är någonting som framgångsrika människor inte alltid ser. Liksom att, nej. Många gör det, men alla gör det inte. Nej, det är ju så att du och jag kan ha helt samma idé. Mm. Och vi är i grund och botten precis lika duktiga och jobbar lika hårt och såna här saker. Men min flög inte med din flög. Och då handlar det ofta om timing. Du gjorde det vid precis rätt tillfälle. Mm. Och ibland är den timingen ren jäkla tur. Mm. Och ibland är den timingen en del av din kunskap, alltså det du tar med dig. För vi har ju serie entreprenörer som lyckas en gång och sen försöker man igen och så misslyckas man totalt. Man har inte blivit sämre, eller serie entreprenörer, man har inte blivit sämre entreprenör, man har inte blivit dummare eller latare, utan det är bara att man hade inte riktigt den timingen. Sen har du entreprenörer som lyckas gång efter gång efter gång. Mm. Då har man ju också byggt in den här timingen som en del i sin, alltså man hittar rätt gång efter gång, och det är väldigt beundransvärt. Mm. Men för, man ska alltid väga in det där att man har lite timing där. Mm. Det är ofta en förklaringsfaktor till varför en sak lyckas och en annan inte lyckas. Mm. Och sen kliver du in på en ny arena som liksom förstärker din historik här, den här digital transformation, Eniro. Mm. Det var ju verkligen ett transformationscase. Mm. Och alla var glada de med Landers som blev med katalogerna. Ja, precis. Och där är också, det är också transformationscase där du, när du väl har transformerat från den väldigt traditionella och marginalstarka och väldigt inkomstbringande katalogdelen, så går du ut och den produkt du då har kvar eller har på nätet, den går ju direkt konkurrens mot Google. Mm. Så att det där var en svår uppgift. Jag tycker att vi hade en jättebra plan. Vi hade tyvärr en väldigt ansträngd balansräkning. Och så att det där blev till slut mer ett finansiellt uppdrag än ett transformationsuppdrag. Mm. Och där vi, efter 2 år så tyckte styrelsen att de skulle hitta någon annan som kunde hantera det finansiella spelet bättre än vad jag kunde då. Så då fick jag gå där. Och det är enda gången som du har fått liksom en kick? Ja, det enda gången. Och det leder vidare till nya erfarenheter. Men hur går det till liksom när man får... För när man är börs-vd, då är det sällan man jobbar till 65. Ja. Och sen får pension. Går man själv vidare, eller så blir man egentligen ledig. Ja. För det behövs en ny kompetens kanske. Nej, men det är ju, hur går det till liksom? Det är ganska avdramatiserat. Det är ett samtal med styrelseordförande som förklarar att så här ser vi på saker och vi vill hitta en annan profil nu. Vi har gjort det jättebra, du har följt den här planen, men nu är vi i det här finansiella läget och vi vill hitta en annan profil. Och för mig är det så här, jag är nöjd med de försök vi gjorde. Vi hade en väldigt, väldigt bra plan. Jag hade fantastiska medarbetare runt mig som jag har ställt om en massa saker och gjort massa saker som jag visste att Eniro skulle ha nytta av framåt. Så att det är ett styrelsebeslut. Man får vara, visst, det är tråkigt, någonstans är det ett misslyckande. Jag skulle gärna vilja fortsätta och se till att vi kunde genomföra den planen. Jag hade jäkla bra fått in massa energi i bolaget. Jag vill liksom växla upp den och nyttja det. Men samtidigt, de bestämmer. Det är liksom, så är det. Men du blir aktiv framgent. Fortsätt. Ja. Du blir arbetande styrelseordförande. Ja, nej. Jag blir faktiskt vd sen. Jag sitter i styrelsen i Eurofluist. Och där är det ett vd-byte på gång. Och då frågar ägarna där lite innan om jag vill ta det jobbet. Och så gör jag det. Mm. Och det är ett e-handelsbolag, eller det är en blomsterförmedlare. Det är massa blommor. Du är liksom en av de mest Casanova rika människorna. Om man tänker i Eniro så går de från en fysisk produkt till någonting som bara är digitalt. Ja. Men om man tänker på blommorna så är det ju fortfarande liksom, det är samma basgrej. Ja. Men distributionen digitaliseras på något sätt. Ja, distributionen, själva hanteringen digitaliseras. Beställningen, köpet digitaliseras. Mm. Så att då när jag kom där så tror jag säkert fortfarande 70% av alla köp gjordes hos blomsterhandeln. Mm. Idag så tror jag det nästan är tvärtom, så att det är 70% av alla köp som görs digitalt. Och den kommer bli ännu mer digitaliserad. Sen är ju
utbärningen och produkten fysiskt. Mm. Det går inte att smsa blommorna. Nej, det gör inte det. Det är inte lika vackert. Nej, och inte, det är inte samma upplevelse. Så att, fantastiskt kul bolag och en jätteintressant bransch. Jag menar, vi 12 länder omsatte drygt 1 miljard. Mm. Bra lönsamhet och en intressant transformation. 12 länder? Ja. Vad kommer det från början då, Euroflorist? Liksom? Det är ett Malmöbaserat. Det är en Malmöentreprenör, Peter Ljungbäck, som startade det. Mm. Som fortfarande sitter i styrelsen. Och som har byggt ett fantastiskt bolag som byggde det som en konkurrent till Interflora. Ja. Och gjorde det under bara ett par år. Byggde en pan-europeisk företagsgrupp av det där. Hur klarade han av det liksom? Nej, men han hade en idé som han trodde på och sen hårt arbete. Ja. Han är en klassisk entreprenör. Ja. Riktigt liksom beslutsam, duktig, vet vad han vill göra. Väldigt målmedvetet, sett till att han har haft bra folk runt sig. För inte Flora var det liksom en dominerande kraft? Ja, totalt dominerande. Mycket starkare varumärke. Det är lite som att gå upp mot Svenska Spel. Ja, det är det. Och då får man göra det på ett annat sätt. Får en annan tonalitet. Göra det lite elegantare, lite roligare, lite snabbare på internet. Euroflorist var ju mycket, mycket snabbare upp på internet och var bättre på, och är förmodligen fortfarande bättre på internet än vad Interflora är på många marknader. Mm. Vad var det som du gjorde i Interflora? Vad var det som du... I Euroflorist? Ja, förlåt. Nej, men än en gång, det är mitt ledarskap. Det är sätta, öka tillväxten. Vi har plattat ut lite där och man har gått in i en del olika återvändsgränder. Så att, vad är det du gör då liksom rent konkret? Vad är det, du kommer dit liksom, är det en plan som formas i ditt huvud liksom? Ja, det är det. Jag är väldigt så. Jag går in väldigt, väldigt, väldigt intensivt de första 40-60 dagarna. Och pratar med så mycket människor jag kan, läser på, tittar, försöker hitta. För att, vad är det som inte funkar? För det, om det är någonting som... Ja, men det har plattat ut och konkurrenterna växer fortare än vad vi gör. Eller vad det nu må vara, vinsten tillräckligt hög. Då hittar man ju de problemen. Och så börjar man gräva dem och så frågar man varför är det så här. Och så hittar man, ja, men varför är det så? Och så gräver man sig ner det här. Och sen så pratar man, jag pratar med folk. Mm. Jag frågar alla, nämn vad som är fel med bolaget. Vad tycker ni vi borde göra annorlunda? Vad tycker vi bolaget borde vara om 5 år? Säg 5 saker som är dåliga med oss. Säg 5 saker som är bra med oss. Och så samlar man ihop det här luntet som jag läser igenom. Och sen så, och ur det kan man klustra saker. Mm. Och det kan vara fel på systemet. Det kan vara att vi inte satsar på det här och så vidare. Så det är då tillsammans med mina egna observationer och med de diskussioner man har med styrelseägare. Någonstans i det så hittar man ju liksom receptet för att rätta till det här. Och sen så sätta det i ett sammanhang. För att, jag tror att, att leda ett företag handlar om att sätta sammanhang. För när folk ser ett sammanhang, då är man beredd att följa med. Mm. För att ingen gillar ju förändring på arbetsplatsen. Man får en ny vd. Nu ska vi liksom, göra en omorganisation. Ja. Och då kommer alla fråga varför. Ja. Om du förklarar att det här och det här och det här och det här har hänt. Och det vore bättre om det här och det här hände, eller hur? Och så säger alla, ja visst, det låter jättebra. Bra. Och för att göra det, då behöver vi åstadkomma det här. Mm. Kan man ta del, om man tittar på amerikanska börslisten så är det 1-800-Flowers som är första bolaget. Ja. Kan man titta liksom på globalt sätt på andra? Oh ja, jag har träffat dem jätteofta och Teleflora som är faktiskt större men inte noterat privatägt. Jag har varit över där säkert 4-5 gånger, eller träffat dem 4-5 gånger i olika sammanhang. Ah. Varit över där, de har kommit över till oss och vi har träffats på neutral mark. Vi kan lära jättemycket av dem. Ja, Island, precis. Vi kan lära jättemycket av dem. De är duktiga. De har ett lite annat synsätt på det här. Sen är det också annorlunda, för de skalar ju på ett annat sätt. Alltid på amerikanska. De har fler ombud och fler distributionsställen än vad vi har. Men alla pratar samma språk. Alla har samma kultur. Vi har 12 länder och fransmän beter sig på ett sätt och belgare på ett annat sätt och engelsmän på ett tredje sätt. Och så vidare. Så att man kan lära mycket, men man kan inte bara ta det rakt av. Att skicka blommor, är det liksom en global sak? Görs det i hela världen? Ja, det görs precis i hela världen. Vi har ett internationellt nätverk. Alla de här förmedlingsbolagen som inte är med i Interflora, eller som inte är i Interflora, har ett eget nätverk som heter... nu står det helt still för det. Ja, det spänger. Men vad kan du liksom rent konkret, och vad lär du av dem? Vad suger du ut för musten? Vad är saven från...
den amerikanska marknaden som du kan implementera då till Eurofederist? Ja, men det är mycket hur man, alltså, det är mycket hur man jobbar gentemot de floristerna som är distributörer. Kulturella saker också. Kulturella saker, marknadsföring, hur de marknadsför för sig, hur de planerar produktsortimentet och sådana saker, hur de jobbar mellan högtiden. Det är väldigt högtidsdrivet. Mm. Jul, morsdag, Valentine och så vidare. Mm. Medan de hittat sätt. 1-800 har ju hittat en helt annan, produktsvara. De säljer blommor. För dem tror jag står för någonstans 30-40%. De säljer popcorn, de säljer vin. Du skickar popcorn, du skickar korvar och sådana saker. Så där tittar vi också mycket. Mm. Framtiden, kan ni skicka mina presentböcker? Ja. Då blir när blommor vissnar, choklad blir mer tjock. Men ja, liksom, precis. Orden finns kvar. Ja, det är inte så, så att, och Euroflorist, det blir, när man har sådana namn, då är det lite svårt att växa liksom till USA Florist. Alltså det, eller svenska spel. Nej, men så är det. Det är namnet, och det tänker man inte på när man sätter ett namn, men det är klart att Euroflorist, namnet är inte optimalt i alla sammanhang. Å andra sidan, 1-800 Flower har ju lyckats sälja mycket, mycket andra saker än blommor. Så att, att någonstans, vid något tillfälle så släpper namnet sin egentliga betydelse, då blir det bara ett namn. Svenska Spel, att gå internationellt med Svenska Spel är svårt. Inte för att det heter Svenska Spel, men det är totalt eller det är ett outtalbart namn för icke-svenskar eller icke-skandinaver. Så där har man ju, där hade vi en utmaning och en plan för att gå internationellt. Men får vi se vad de gör nu. Och en annan transformation som du får vara med och påverka också, det är skjortmärket Eton. Ja, jag satt i styrelsen när Littorina ägde Eton, så satt jag i styrelsen där i 5-6, kanske 7 år. Och hade vi då i styrelsen ansvaret för digitaliseringsfrågorna. Är det ofta så i en styrelse med 6-8 personer att den och den och den har liksom någon slags ansvar för någon område? Ja, kanske inte ansvar. Jag hade inget uttalat ansvar på det sättet, men det var ju det som var mitt kompetensområde. Det är därför de rekryterade. Exakt. Så att, och så är det ju ofta, så sitter det olika kompetenser i styrelsen. Det blir lite konstigt om alla sitter med finansiell kompetens eller alla sitter med digitaliseringskompetens. Det vill man gärna blanda lite. Så det var väl det jag försökte bidra med i den styrelsen. Också ett fantastiskt bolag. Ja, helt. Liksom, skjortor, men hur, liksom, vi har ju så många Oskar Jakobsson, de gör ju också skjortor. Ja. Liksom. Hur kan man göra en skjorta bättre än någon annan? Och hur kan man men det kan man göra. Det är som alltid, hur kan man bygga en bil bättre än någon annan? Det kan man göra. Vad är det för skjortor på dig nu? Jag har en liten skjorta. Bara en liten skjorta. Det handlar om att göra en produkt som, i det här fallet, som har väldigt hög retention, det vill säga att du kommer tillbaka till. Och det har ju Eton lyckats med. Eton-köpare är ju ofta väldigt, väldigt lojala sina skjortor. Därför att de är bra. De håller länge, de håller passformen. Det kommer med nya kollektioner och mönster hela tiden. Så att det är lätt att bli en återköpare av Eton. Ja, för jag slutade med kläder liksom, därför att det är svårt att bli bäst. Ja. Det finns sån fruktansvärd konkurrens. Ja. Liksom, H&M, Flor och sådär. Och likadant skjortor. Ja. Men det är liksom 1000 tillverkare av skjortor. Ja. Men det är få som gör dem på det sättet som Eton gör sina skjortor. Vi har varit ner och tittat på den här produktionen, vi var ner i Schweiz, där tyget behandlat. Det är 32 steg för att tyget ska få den här känslan och den här kvaliteten som det har. Det är redan från garnet, vilket garn man väljer, vilket bomull man väljer i garnen från början. Och sen hur den här sys. Och den gör, alla skjortorna görs ju i Europa. I Helsingborg finns det liksom en där man skräddarsyr sina skjortor på nätet. Jag lyckades visserligen mäta fel så att mina blev helt sneda liksom. Men är det ett sätt att framgent? Liksom... Du har made to measure även på Eton-skjortorna, men nu gör de dem i superslim, slim, contemporary och regular, så att jag ska inte tro att de flesta, men säg att du har lite kortare armar och du vill ha en slim eller tvärtom, så kan du göra made to measure, eller om du vill släppa ut den lite här, du är lite kraftigare än vad jag är över axlarna exempelvis, så kan du ha din profil där och så får du de skjortorna hemkörda, absolut, eller hemlevererade. Och den digitala kompetensen som du tillförde där, vad var det som hände med Eton? Nej, men jag tror mer vår roll i styrelsen, det var nog mer att få Eton att våga ta steget. För att man var ju så här, det går ju så himla bra och vi har ju alla våra återkällor, vad ska de säga? Ska vi ge dem en liten marginal på varje såld skjorta i deras område? Och då var det så här, nej, men nu gör vi det här. Ja. Och så
hade vi en strategi för det här. Och sen så då när det väl skulle göras rent hantverksmässigt och bygga det, så har jag ju kontakter då som kunde hjälpa till och komma in och liksom dra upp riktlinjerna och operativt göra det. Så att det är mer så. Ge en, och var ett bollplank i de frågor och i de processerna. Och deras e-handelssatsning har ju gått jättebra. De är jätteduktiga där. Och det bygger också på att Eton nästan alltid, Eton har en fantastisk distributionsmodell där man skickar, har en butik slut med en skjorta, ja, så får man den dagen efter. Mm. Så att, liksom, du kan säga, men, ja, den här skjortan, ja, men jag har inte den i stor, men har ni morgon till lunch. Ja. Och det var ju liksom starten för snabba leveranser. Jag beställer ju skjortor ner till Malta nu. Ja. Och jag får dem på 2 eller 3 dagar. Liksom, mm. Det säger bara, är jag hemma så har jag dem nästan samma dag. Hur mycket rabatt har du då? Nej, nu är jag inte kvar längre. Jag vet inte om mitt rabattkonto... Vi får hoppas att det är kvar. Jag köpte en skjorta igår, så det borde jag kolla. men och där är liksom... Där är, jag driver lite smyckesmärke liksom, ja, som är ute i ett antal länder. Och du sa att min väg att lyckas, och därigenom också kanske många andra väg att lyckas när man säljer produkter, det är hur många dörrar man har. Mm, men så är det. Jag tror att det är få förunnat att ha ett så starkt varumärke så att du själv kan öppna en e-handel, din egen e-butik som Eton har, etonchurch.com eller eton.se. Så det är så starkt varumärke så dit söker sig folk och så köper man skjortan direkt av Eton och får den skickad. Ja. Men det är få förunnat. Det är stora varumärken och starka varumärken. Eton kanske inte är jättestort, det är fortfarande ett stort bolag då, men nästan en miljardomsättning. Men i stora sammanhang så är det ganska litet jämfört med riktigt stora drakar. Men ha ett starkt varumärke. Om du inte har det, då öppnar din egen e-butik där, 1 av 10 000, och sen ska du synas högt upp i SEO-rankingen och du ska köpa AdWords och allt det. Den är ju svår. Ah. Den är ju jättesvår. Så att jag tror att i det läget så handlar det om att hitta så många återförsäljare som möjligt som kan sälja det här åt dig. Ja, du får dela med dig av din marginal, absolut. Men du kommer nå fler kunder. Mm. Alltså desto fler dörrar du har, desto fler butiksdörrar som öppnas där dina produkter finns. Mm. Och då ska ju en stor andel av de butiksdörrarna vara digitala dörrar. Mm. Så du ska ju sälja dina produkter, tycker jag då, där dina kunder finns. Mm. Och jag skulle tro att det tar lång tid, även om de här smycken är fantastiska, så tar det lång tid innan någon där, jag ska ha Daniel Svärd. Mm. Ja, var hittar det? Och så hittar man din hemsida. Det här blir under lång tid ett sån här impulsköp. Ja, men kolla vad snyggt det var, det vill jag. Mm. Sen så parallellt här ska du sikta på att bygga varumärket med influencers och ambassadörer och allting. Så att folk börjar säga, ja, men det där, kolla det, vad cool. Mm. Det där har ju hon, det vill jag också ha. Mm. Och då, vad är det för någon? Ja, men det är det här, ja, det är Daniels. Ja, men då börjar de googla. Så kanske så du ska naturligtvis ha den här hemsidan, men att bara lita på den. Mm. Då är man lite naiv, ska jag tro. Mm. Mm. Och det är även stora varumärken som säljer majoriteten av sin digitala försäljning går via andra. Mm. Nike, exempelvis. Mm. Jag tror de säljer... Phil Knight. Ja. Det är en fantastisk bok om hans resa framåt. Ja, liksom. Det. Sen bär dina vägar söderöver. Du gör som korsfararna och får till Malta. Ja, exakt. Korsridarna på 1500-talet byggde Valletta. Fantastiskt land, plats. Ah. En tiondel av Gotland. Varför ska man åka till Malta? Alltså, för att åka dit på semester så är det ett klimat och ett hav som är helt, helt magiskt. Det är varmt. 9-10 månader per året så är det ju Sverige sommarvarmt. Mm. Och mer. Och sen så är det några månader mitt i där det är lite svalare, lite fuktigare, lite råare. Det är januari, december, januari. Eller januari, februari. Kommer jag hälsa på dig då? Ja, gör det. Just det. Så att det, och det är ju kultur. Det finns ju massvis kultur. Det är så mycket kultur så att... Alltså om man skulle påmärka allting så skulle det går inte hela öan för att påmärka på sig. Tyvärr så en del av det här, kanske man skulle ha gjort det där, för det har också exploaterats ganska hårt de senaste åren. Ekonomin, jag tror det är den snabbaste ekonomin i Europa. Det ser ut som Dubai, det står liksom 20-30 byggkranar överallt.
Men och sen så är det ett fantastiskt folk, de är jättevälkomnande, de är som vi då, små, ett litet land, så att de är inte små som människor utan ett litet land. Så de, det är inte small people. Nej, exakt. Utan då, och de vet vikten av att liksom välkomna andra nationaliteter och så. Ett väldigt stolt folk, väldigt stolt över sin ö, sin kultur, sin historia framförallt. De har ju alltid, i alla krig så har de ju blivit, man har försökt att erövra dem och de har ju stått emot det mesta. Turkarna kom inte in, engelsmän, eller vad heter det, tyskarna lyckas inte ta det. Jag tror det är bara Napoleon som faktiskt lyckades. Han klev bara in och de öppnade dörren åt honom, så tog han över under en period. Men jag är jättestolt över sin historia och med all rätt då. Var ju en av nyckelfaktorerna till att andra världskriget faktiskt utföll som det gjorde när man höll tyskarna stången där. Så att, det är ett trevligt land och det är kul att vara där och jobba också. Det är ju en miljö som kokar. Alltså vi har ju flera hundra spelbolag där, så att alla är där. Konkurrensen är stenhård, alla tittar på varandra. Det som är inför ett Vasalopp varje morgon. Man får käka sin gröt som ser ljus ut där i den här fighten. Hur liksom, du har 300 män som sitter, kvinnor som sitter där nere. Knappt, och driver, en del då jobbar med marknadsföring, en del i back office med kundkontakter. Och måste man hålla korten nära kroppen liksom, att affärsamheten är lätt att slippa ut på krogen och sådär? Ja, så är det. Samtidigt som man måste lita på folk. Samtidigt som personalomsättningen då är jättehög. Så att det där är en balansgång. Och hela mitt ledarskap handlar ju om att involvera och sätta sammanhang och berätta och sådana saker. Så att det kanske är den största utmaningen för mig då, att jag är tvungen att hålla igen lite där. Jag vill ju liksom dela med mig av när det går bra. Jag vill ju dela med mig av när det inte funkar, varför och hur ska vi göra nu och sådana saker. Här får man mer en lite mer sluten grupp. Titta på de här sakerna och sen så portionera ut det vi ska göra. Så är det. Men det är, å andra sidan då, så, som sagt, det är ett ekosystem där nere som fungerar. Och jag tror att det faktiskt är positivt för spelindustrins tillväxt. Ja. Vi driver varandra. När vi utvecklar vår Green Gaming-algoritm som gör att vi försöker erbjuda ett säkrare spel där du kan hålla reda på farten i ditt spel, så ser vi andra följer efter då, för de märker att fan, det gör ju någonting som folk uppskattar och som lyckas. Så att det här driver ju spelbranschen framåt. Det är lite som Silicon Valley. Jag tror aldrig vi har haft den här utvecklingen i den tech-utvecklingen vi har sett de senaste 15-20 åren om de här bolagen suttit lite här och där. Du får ju ett tryck i det här. Du får en mikrokonkurrens som främjar kreativitet. Och etiken i spelbolag, varför ska man inte bara förbjuda alla spelbolag som att förbjuda liksom alla cigaretttillverkare? Ja, men det är två helt olika saker. Är det liksom... Det går inte igen, för en cigarett är ett gift. Det är liksom, du drar ner någonting i lungorna som ger dig fysiska skador och men. Men en reglerad spel antar jag är liksom... Jag är inte säker på att cigaretten ska förbjudas ändå, men det ska informeras om riskerna för det som jag tycker att man gör på det, så får människan ta ett eget beslut. Men spelet är en underhållningsprodukt för 98% av befolkningen. För 2% hamnar i problem. Och vi har då ett stort ansvar, för de 2% är inte 2% hos oss, de kanske 15-20 som vi har en mindre del av populationen. Annars blir det illegala spelklubbar där man inte har någon kontroll över människors spel. Som jag sa förut då, så andelen problemspelare är 2% och har varit det så länge man har gjort de här prevalensmätningarna under 20-30 år. Och de har inte ökat trots att utbudet idag är mycket större, mycket aggressivare och marknadsföringen är mycket aggressivare och spelbolagen är fler. Utan vad det handlar om är att vi som spelbolag ska säkerställa att våra spelare, att vi ger dem möjligheter att följa sitt spel och att vi ger dem, att vi talar om för dem att oj, Daniel, nu går det lite fort, du kanske ska ta en paus eller kanske ska hoppa över och spela idag eller sätta en gräns, hur mycket pengar vill du spela för varje månad, det ser ut som att det börjar bli lite mycket nu. Det ska vi göra, då tror jag att för det är ju så att då är folk fortfarande rationella, då ser man de har ju rätt, jag har ju faktiskt gjort av med mer än jag tänkt, då tar jag en liten paus nu. Det är när du går förbi det och blir orationell och blir missbrukare av det. Men det är också så att av de här 2% med spelproblem så är det ungefär 0,5% enhet som är missbrukare. Är det så att om man har missbrukarpersonalitet liksom, hänger det ihop med alkohol och spel? Jag tror att det finns, jag har läst några studier om
bland annat en stor amerikansk prevalensstudie. Och där var andelen lite högre. Jag tror den var upp mot 3,5-4% av den amerikanska av den populationen. Och där visade sig att 70-80% ett sammissbruk med alkohol eller narkotika eller mediciner. Eller att man hade andra då, liksom, psykologiska problem. Så är det nog. Och som sagt, jag tror att de problemspelarna som den andelen 2% då på 80-talet, de blev ju inte det på trisslotten. De blev det på svartklubbar och på andra saker och såna saker. Så att jag tror mycket, mycket mer på att myndigheten ska kräva av spelbolagen att ge spelaren verktyg för att hålla kontroll på sitt spelande. Mm. Ungefär som ett säkerhetsbälte. Och om man tänker att man sätter sig på andra sidan bordet och istället investerar sina pengar i spelbolagen istället för på spelen. Mm. Ja, men man ska inte investera i spel. Det är underhållning. Det är som att gå på bio. Ja, det är den plånboken du ska använda. Precis, ja. Precis. Men man sätter sitt hopp till spelbolagen. Ja. Därför att där är ju oddsen bättre. Det är som att äga kasinot. Jag läste en Trump-biografi precis. Så han ägde ju kasinot istället för att vara kundar. Ja. Det är klart att det är kanske mer uthållig strategi över tid liksom. Ja, men än en gång då, det är två olika saker. Ja, men om man vill ha kassaflöde. Ja, liksom, ja, nej, men då är absolut. Då är det äga själva kasinot. Ja. Och där nu, om man tänker i USA så Vice Funds och så här, har ju gått bättre än index liksom. Mm. Så det har gått bra för spelbolagen över tid, globalt sett. Mm. Och det finns i USA finns det starka Caesars Palace och Steve Wynn som har byggt fantastiska kasinon och så där. Vad framgent, var någonstans ser du liksom är de gröna ljusa ängarna för spelbolagen? För nu har det blivit en otrolig konkurrens. Och det är ju, alltså en stark tillväxt i en bransch föder ju stark konkurrens. Och jag tror att tittar man då på ungefär 80-20-75-25 fördelningen, det fysiska spelandet och online-spelandet, så kommer den transformationen fortsätta under ganska lång tid framöver. Det kommer vara en stark tillväxt inom online. Sen tror jag dock att med ökade regleringar, det är större och större krav, vi har ju väldigt starka AML, anti-money laundering krav på oss, vi har KYC, vi måste veta våra kunder, vi har spelansvarskrav, vi kommer omfattas av omsorgsplikten i den svenska regleringen, så att komplexiteten att driva ett spelbolag är mycket, mycket större idag än vad det var för 5 år sedan. Mm. Därför blir en konsolidering. Det är ett av skälen till att det är konsolidering. Sen säger jag också så att spel i sig är ju en generisk produkt. Om jag bettar på att AIK ska vinna mot Djurgården kan jag göra det hos flera olika spelbolag. Och så kanske varierar lite grann, men det är marginellt. Så att det är inte så att... Och tittar vi sen historiskt då så har ju många spelbolag... så har det funnits få spelbolag. Det har ju varit monopol av politiska skäl. Men också det är så att en pott för att spela lotto, du vill inte vinna 10 000 på lotto, du vill vinna 10 miljoner på lotto. Mm. Och för att vinna 10 miljoner på lotto så krävs det jättemånga spelare som spelar den potten. Mm. Så att spelbolagen har ju också ett affärsskäl att vara stora. Mm. De har alltid historiskt sett varit stora, även på marknader där det har varit öppet har det funnits ett fåtal stora aktörer. Så att jag tror att vad vi ser framöver nu, det är en konsolidering inne i branschen. Jag tror att om 10-15 år så kommer det vara färre små bolag och ett antal större spelbolag. Och vilka olika typer av aktörer finns det i den här spelindustrin? Det finns ju de som konstruerar själva spelmotorerna. Mm. Mm. Det finns de som driver trafik till spelbolagen. Mm. Mm. Det finns spelbolagen. Mm. Vilka? Ja, men då det är det. Och det och jag tycker att det är nog ganska väl fungerande ekosystem idag. Då. Men det är klart att av de här tre då så tror jag att operatörerna kommer till större del kanske utveckla några egna spel. Men vi ska komma ihåg att vi erbjuder ungefär 2000 spel idag, så att en operatör kan aldrig ha den bredden. Så det kommer absolut finnas utrymme för 2000 spel. Ja. Och säkert mer nu. Så att det kommer 5-6 nya spel i veckan. Så att jag tror att det kommer absolut finnas en roll för spelutvecklare framgent. Mm. Sen så kanske de ska börja titta på om man kan nästa spel kanske inte behöver se ut exakt likadant som spelet innan. Att vi utvecklar dem lite grann. Och där tror jag vi kommer se en förändring framgent. Alltså det rena kasinospelet kommer bli lite mer
divigerat mot de mer sociala spelen, typ Candy Crush och sådana saker. Men den parentes. Sen så har Philly då som drar trafik. Ja, men så länge de gör det effektivt och bättre än vad operatörerna gör, så kommer de också ha ett utrymme där. Så att jag tror att det här ekosystemet kommer att se ut så ganska bra tag framöver. Men det är klart, när det har färre aktörer, större aktörer, då kommer den... För idag är ju hela värdekedjan upp och ner vänd. Mm. Det är de som tjänar minst pengar, det är operatörerna. Och de som tjänar mest pengar, det är de då som gör spelen och som föder in trafiken. Och så kommer de se ut all framtid. För det kommer, när det blir färre spelbolag, då ändras det här ekosystemet. Så att då får spelbolagen, alltså operatören, mer kommersiell makt över hela den värdekedjan. Om du fick 100 miljoner och skulle investera i liksom spelvärlden, var sätter du dem då? Ja, jag sätter dem i Mr. Green. Ja. Ja. Och om du då inte fick det, för du hade insiderinformation där, liksom, var skulle du sätta dem annars? Ja, nej, men jag är i det avseendet en försiktig general, så att jag skulle ha satt jag skulle ha tagit 30% i hos operatörer. Långsiktigt, om jag inte fick välja Mr. Green, så skulle jag nog valt Unibet. Jag tycker de sköter det där på ett fantastiskt sätt ur ett längre perspektiv. De har en väldigt lång och fin horisont. Det finns några engelska bolag som också har samma, som har en historia som jag tror kommer stå väldigt starka långsiktigt i den här konsolideringen som sker. Är det satt en del på någon operatör i USA nu när man öppnar sportspelsmarknaden där, eller någon av de europeiska engelska bolagen som är på väg in där, några av dem lite större. För det kommer vara en riktig möjlighet på lång sikt. Det kommer kosta mycket pengar initialt. Sen så har jag satt en tredjedel hos det vi kallar affiliates som driver trafiken. Kanske sätta det som en liten korta investering, för att om min tes om den här konsolideringen stämmer om 10 år, så kommer deras kommersiella styrka minska något. Å andra sidan så finns det andra områden de kan använda sin kunskap, så jag tror det kan vara intressant. Och sen så hade jag satt en tredjedel hos spelleverantörer som Evolution som gör ett fantastiskt jobb. Men också Netten som är väldigt lågt för det här idag, ska jag tro. Så om de får ordning på det och kommer tillbaka till gamla slag då, så långsiktigt så ser det intressant ut. Era siffror, hur ser de ut idag? Nej, men det kan jag tyvärr inte kommentera. Jag tänker liksom på årsbasis. Hur mycket omsätter ni och vad tjänar ni? Ah, nej, men vi, då får vi ta förra årets siffror då. Ja. Eftersom året inte är klart än och vi inte har... Vi säger det efter, jag stängde av kameran. Ja, precis. Nej. Men vi omsätter drygt miljarden i svenska kronor och hade en vinstmarginal på ungefär 14-15% förra året. Mm. Och 1 miljard, och ni är verksamma på 12-14 marknader? Ja, 12 marknader. Hur är det liksom att agera i olika länder så? Det är jätteintressant. Det är helt fantastiskt. Vi är alltså 23 nationaliteter tror jag, på Mr. Green. Så att, och det är ett ungt företag. Vi har 48-52 diversity index, alltså män och kvinnor. Alltså, snittåldern är strax över 30. Det är ett helt fantastiskt bolag att vara i. Det är jätteroligt. Det är lite som ett idrottslag liksom. Ja, det är lite som vi springer åt samma håll. Ja, exakt. Vi startar varje morgon med nästan alla chefer samlas i ett rum, så har vi morning call och så går vi igenom. Mm. Och det är lite så här, när det går bra så alla pumpar sig fasan, och när det inte har gått så bra någon dag eller så, då blir så här folk så att det är lite som att köra ett idrottslag faktiskt, eller ett lag. Dina rutiner på Malta, hur ser de ut? Du ja, kör igång med träning på morgonen? Ja, men jag går upp klockan 9-6 och sen så är vi klar för att köra ett träningspass, och då antingen så löper jag, eller så kör jag ett swimrunpass, eller så kör jag ett spinningpass på morgonen. Tillbaka vid 7, strax efter 7. Sen så en tid för att eftersvättas, för det måste man ha. Ja, så varmt det är. Ja, precis. Äta frukost och läsa tidningen och eftersvettas. Och sen så försöker jag vara på kontoret. Vi sticklar vid 8 med min vespa. Där är på kontoret så här 10:15. Installerad och klar och hälsat på alla och morsat på dem. Och sen drar dagen igång med möten och mejl och resor. Det är som vi är 12 länder och vi har leverantörer lite överallt. Så det blir mycket resor också. Minst i Sverige faktiskt. Men mycket runt om det. Vi försöker hitta nya marknader att gå in på. Nya samarbetspartners och sånt.
Men jag är naturligtvis mest på kontoret. Men då är det ja, en vanlig dag. Jag kan checka en lunch mitt på dagen. Och det försöker jag faktiskt numera göra själv. Förr vill man alltid ha någon checka. Men det, jag, nu senaste åren så går jag iväg själv. Det är som en del att bara koppla av och sitta själv en stund. Rensa skallen och tänka på något annat. Och det är liksom, i USA så är det God, family och fotboll. För dig är det familjen och träningen och arbetet. Du jobbar... Nej, men sen så jag försöker vara hemma. Ja, försöker vara hemma. Vi åker hem vid 17:45, så kanske vid 6:30. Så att 10 timmars dagar då. Det är inte så mycket. Sen så har jag ofta då, så behöver jag inte. Tisdagar har vi ett call med en amerikansk firma som jobbar med just nu i ett projekt. Men annars så försöker jag ägna kvällen åt familjen och min fru. Och sen så försöker jag göra så lite som möjligt på helgerna. Hur liksom lyckas man med så långt? Du har levt länge, du har haft en lycklig relation nu med din käresta. Ja. Hur håller man kärleken vid liv? Förutom att nu skicka blommor via Euroflorist. Ja. Vilket jag brukar göra hem till mig. Ja, det är bra. Ja, exakt. Nej, det är ju en jättesvår fråga att svara på. Jag har haft tur då som träffar Anne. Och vi har ju funnit varandra och är ju livslånga kompisar och vänner. Men också en kärlek som finns där med stor respekt för varandra. Sen så, den kommer ju en period när barnen kommer, då går ju allt av sig själv. De är ju som en dynamo där det handlar om att få upp livet och såna här saker. Men hon har ju varit extremt stöttande i alla de ambitioner. Det var väl egentligen ett beslut som hon var väldigt tydlig med. Det var att du får byta jobb många gånger du vill, men barnen ska växa upp på samma ställe. Det var då vi flyttade från Östersund till Stockholm. Och det var väldigt... Och jag har inga som helst problem med. Jag har också varit uppvuxen. Och det är olika skolor. Det är inte säkert att det är bättre för att de växte upp på samma ställe. Men det var så vi ville ha det. Och då blev det Sollentuna som blev vår hubb. Och sen så har jag ju alltid... Vi har alltid diskuterat mina jobbyten och sådana saker. Och det ska kännas rätt och det. Och sen är det ju respekt för varandras olikheter och likheter. Som måste finnas där. Och sen så... det är som alla relationer, man får ju jobba med dem. Anna har säkert jobbat mycket mer med det än vad jag har gjort. För att det är som, jag är ju den jag är. Och nu tränar ni ihop? Ja, faktiskt. Vi har ju aldrig... Jag har ju tränat mitt och Anna har tränat sitt. Jag har ju då kört mer långdistans och uthållighet och sånt. Och Anna har gått mycket gym och klasser och såna här saker. Men nu på somrarna, så förra sommaren så började vi med att paddla surfski ihop i en tvåmans surfski runt ön. Ja. Jätteroligt. Och i år så har vi faktiskt kört swimrun ihop. Så att vi har en liten kortslinga på ön där vi simmar 4 distanser och springer 4 distanser. Ja. Så gör vi det. Ja, det är jätteroligt. Vackert. Ja, det är och nu ska du ta flyget ner till Malta. Ja, vi ska ner till Malta. Underbart. Ja. Jesper, tusen tack. Ja, tack. Och all lycka till nu på din fortsatta resa. Ja. Genom livet och runt den lilla ön Malta. Ja, och jättekul för oss här. Tack så mycket. Tack.